med kvar in i toppbädden. Och då ska de mass. Är du redo för max? Jag har varit i bilen och min mor är mass. Kom igen, det är ingenting. Ingen tid att stå still. Jag har glömt sin rycka. Vi tar lite ägna. Startlag, redo, klartvång. Nej, först har vi inte gjort. Smartvård. Smartvård. Hermano, i häktet. Släpp ut den. Det räcker. Där har ni inget att göra. Här ska vara bråstund i fläkten. Lyssna nu på vad jag säger till er. Personalen där på häktet. Släpp ut den. På direkten. Släpp ut den. Det är stökigt på mitt golv, jag vet. For the six pills in my right hand, cut it on the door on my nightstand. Taking medicine to fix all of the damage. My anxiety the size of a planet. Holes in my skull, over time, hearts over ice. Over ice. I'm mental deep. Can't swim. Det var lite problem med kabeln här. Som sitter här. Sitter där. Kom. Den har fint glatt. Den här. Den som sitter där. Han har stöttat den. Och den satt där fruten. Va? Den där som vi satt där fruten.
gick runt i söder och jag tänkte att vi hade en för till VU igen. Och den här gasan i när jag kom dit, de hade ordnat med allting. Fegisar, de hatar på SNE. De hatar att se anet, dessa gränder.